Det här är alltså inte satir. Det är inte satir. Det här är på riktigt. Det här är alltså en telefon, en alldeles ny telefon som har släppts. Och äntligen, kära vänner, så kan man ha en freedom phone. En telefon som är alldeles fri från allt som man kan tänka sig. Det är bara att köpa. Etablissemanget. Exakt, men det är, man kan göra vad man vill. Lyssna på det här. Det här är så jävla bra. Äntligen. Name one time in history where the people who banned books, media and opinions were the good guys. Hi, I'm Eric. I'm the world's youngest Bitcoin millionaire. I made it to Silicon Valley and I've accomplished a lot in my life already. But now, I'm leaving big tech to fight for free speech. Because the big tech overlords are violating your privacy, censoring your speech, and I think that's so wrong. That's why I created the Freedom Phone and its uncensorable app store. Everyone is complaining about big tech censorship, but no one is doing anything about it. They say, build your own phone. So I did. Freedom Phone truly is the best phone in the world. It does everything your current phone does. Accept, censor you, det är den bästa telefonen i världen. The Freedom gör Phone, allt som your din freedom telefon of speech gör, is our number one priority. That's why we built our own app store that is completely uncensored. If an app you love has been banned from the mainstream app stores, you can still download it on ours because we don't ban apps, period. And we've developed the first operating system based on your free speech. There's no app tracking, no keyboard tracking, and no location tracking. Because I believe in your security. Whoa. How do we ensure you're being protected? Say hello to Trust. Trust is our privacy guard. It's designed to warn you whenever an app or a website is tracking you and gives you the option to stop it. Your data, your rules. That's our motto. The Freedom Phone is comparable to the best smartphones on the market. It has an edge-to-edge screen, a super fast processor, and multiple cameras. And your SIM card transfers into the Freedom Phone seamlessly. Big tech companies have a monopoly on public communication and the dissemination of information. And they are abusing that power. Nobody elected Mark or Jack to be the arbiters of truth in America, yet they still thought it was okay to ban a sitting president from their platforms. If they censor a president, they will censor anyone. Imagine if Mark Zuckerberg censored MLK or Abraham Lincoln. Oh, God. The course of history would have been altered forever. Out of all the constitutional amendments, there's a reason why the founding fathers made the right to free speech the very first. I believe you have a voice that deserves to be heard without being censored. Protect yourself from big tech censorship. Let your voice be heard. Live free with the Freedom Phone. Free and prosper! Oh, det är så mycket, det är så bra, allt med det här. Ni får köra, jag går och hämtar bil. Fantastiskt. Ja. Man tror ju nästan att det här är satir. Men det är så här man säljer grejer till Trump-anhängare. Det här är alltså inte satir. Det är inte satir. Det här är på riktigt. Och den här har också marknadsförts av flera stora, av de här Candace Owens har marknadsfört den, Roger Stone har marknadsfört den. Alltså det finns jättemånga stora namn inom den amerikanska liksom Trump-högen som har marknadsfört det här. Det här är ju exakt samma grej som typ Chang Frick har insett till exempel. Vilket är att du kan sälja precis vad som helst till moshögen. Och det är det man gör här. Vad är då Freedom Phone? Vi kan ju prata lite grann om det, för det är ganska kul att han pratar, när man ska prata om hur bra den här är, så går han ju alltså in på att det här är så bra därför att Zuckerberg kan banna Trump, då kan han banna MLK. Och så bara, men vänta, vad har det med telefonen? Alltså Facebook är ju inte telefon, det är inte Google som har bannat Donald Trump. Så varför kan vi ta en Android? Och MLK är fetebannad redan som det är. Han är död. Ja, han blev den ultimata cancellationen kan man säga. Han blev supercancelled. The final cancellation. Men så att man kan ju, man börjar ju fundera på så här, men vänta nu, så vad, argumentet är alltså att Trump blev bannad från Twitter, så nu måste du skaffa en annan telefon. Kopplingen inte solklar. Men nästa grej är då att han säger en massa saker som att den här inte tar in location till exempel. Och det här är ju totalt jävla ljug. Därför att din location hittas inte via telefonen. Utan din location oftast, om nu någon skulle vilja hitta dig. Oklart varför någon skulle vilja hitta
en random Trump-anhängare. Det skulle vara typ när de är och stormar Kapitolium då möjligen. För att de ska ställas inför rätta för det. Mm, men den typen av location tracking går via telefonabonnemangen. Du triangulerar folk. Du kan inte opta ut från det. Det går liksom inte. Så det här är ju bara, allt han säger här är ju bullshit. Inte minst är det bullshit att den här telefonen som han säljer är alltså en kinesisk lågpris telefon. Som kostar ungefär, jag kommer ihåg att de säljer den här för 5000 och den kostar ungefär 1000 spänn normalt. Så att det här är en kinesisk lågpristelefon som han säljer och säger att den här kommer inte att tracka dig, vilket är jättekul om man tänker på hur mycket Trump-högen är rädda för Kina. Så att allt med det här är bara helt magiskt, tycker jag. Mm. Ja, och sen så the uncensorable app store is the Play Store. Alltså de har ju gjort ytterligare en Android. Det är ju en Android-telefon. Det är ju inget så här, det är ju ingenting konstigt eller specifikt. Det är ju som och man kan köpa de här OS:erna i Kina också, vilket jag förutsätter att man har gjort. Alltså det är jätteenkelt att göra sin egen telefon i Kina idag, för man kan, Android är ju så liksom gjort för det där, och du kan ju släppa ditt eget OS baserat på något av Androids OS. Mm. Det är liksom allt med det här är bara guld. De har ingen riktigt ordentliga text. De kom ut med det efterhand, men det visade sig, som du säger, det är liksom det är en Umidigi A9 Pro. Mm. Som det är en kopia av, och men allt det här, det är så kul. Det är bara så här, och jag undrar ju så här, problemet är att verkar som, tror han på det här själv eller bara, alltså, nej, jag tror bara han blåser bara folk. Han är bara där för att, jag är inte övertygad. Han är bara en grifter. Jag vet, alltså ibland känner jag mig så här, jag känner mig så osäker när de håller på så där. Alltså, men det är ju, fan alltså, vi måste komma på såna här idéer. Alltså, det är dags att vi blir rika. Och varför inte tjäna pengar på idiotiska högerpersoner? Alltså det här är så, det här hade jag kunnat göra liksom. Ja, exakt, den här turnén. Vi måste göra, åh gud, vi måste hoppa till den sen. Men jag menar, fan, jag blir så jävla sur när jag ser det här. Alltså det här hade jag kunnat göra. Jag hade bara kunnat ringa en polare och säga, kan du ta fram en telefon? Som vis, ja, absolut. Och sen bara en sån här video. Och sen bara casha in på boomers. Alltså. Ja. Och bara freedom phone! Ja, det är så konstigt också. Där, för att den här kommer ju, alltså, den kommer ju förinstallerad med Gab och Parler eller något sånt där, va? Ja. Om jag minns rätt. Definitivt Parler. Men den kommer ju förinstallerad med den där. Så det är det som ska vara kopplingen då till Trump blir bannad på Twitter. Så nu kommer den förinstallerad med Parler. Men du kan ju installera Parler på en vanlig Android. Mm. Till och med liksom, man kan ju tänka sig då att det här är förberedelsen på att nu kommer man ta bort Parler från App Store. Men du kommer ju kunna installera den då om du vill. Ja. Ja, men allt. Ja, men absolut. Och det är också det här, den största, den absolut mest märkliga lögnen här är ju, alltså, okej. Okay. Ett, du använder alltså Google Play Store. Du har ett skin för, alltså i stort sett det är som ett skin för Google Play Store. Du är liksom, allting är ju byggt på deras OS. Alltså, det är ju inte någon liksom unik store de håller på med i sig. Men att lova att man aldrig censurerar en app. Alltså, förstår du hur illa det skulle vara? Okej, om du inte vill bli övervakad, då är det en jättebra grej att du har en store som är lite, ser till så att det är förbjudet att hålla på med sånt. Och sen ska de ha gjort sin egen app då, som heter Trust, som ska känna igen allting. Alltså, namnet på den får en målet dåligt liksom. Mm. Det är bara guld. Alltså, det här är sån perfogrift. Och det sköna är att det är som funken speech. Det är typ en månads jobb om du har en kontakt i Kina. Det är det som är så jävla skönt också. Det är typ en video och sen så här. Det är golden. Ja, det är bara bra. Det är som Parler också. När Parler kraschar, man bara, fuck. Alltså det blir alltid spännande. För nu, de går ju alltid ut och säger det där. Vi ska inte censurera någonting. Och sen tar det i regel typ någon månad innan de börjar censurera. Typ, man får inte säga att Jesus inte finns. Eller att Gud inte finns. Eller man får inte posta bilder på sitt bajs och så vidare. Ja. Så att det är ju bara en tidsfråga innan de börjar censurera saker. Ja, exakt. Det tar ju ingen tid alls, för de fattar ju det där. Det är ju som Parler som sparkar ut folk, men det är ju också den där grejen. Om du inte vill att folk ska övervaka dig, så är det ju det sista du vill installera på din telefon, Parler, till exempel. Jaha. Som är en av de absolut mest övervakande apparna som har konstruerats, och dessutom innehåller så gigantiska säkerhetshål. Ja, för det var Parler som läckte hela databasen med typ
passfoton på sina användare. Exakt. Exakt. Ja, för att där behöver du ju signa upp med ett ID och grejer. De har ju liksom, de har ju, samtidigt som de lurar i folk att det inte är någon övervakning, så har ju många av de här apparna och som griftar på de här, de har ju, de, du vet, det finns ju liksom, de skiter ju alla regler. De gör ju precis allt för att blåsa folk, men också för att samla in data och sälja den liksom. Det är helt magiskt. Alltså jag, det säger verkligen det. Sen så får man in såna här jävla ultra grifters som Candace Owens och, men det vore ju inte svårt att göra det här i Sverige heller, det är ju det. Liksom. Ge Pontus Persson 100 000 så kommer han att sitta och, han skulle förmodligen göra det gratis bara för han är så jävla kåt på uppmärksamhet och andra sidan. Ja, men jag tror också, alltså jag undrar hur mycket man skulle så här, du vet, om jag tar på mig ett par glasögon och säger att jag är någon hacker och jag har tagit fram en supersäker telefon. Exakt, men också så här, jag vill inte vara förgrundsfiguren för det här. Däremot om man tar med sig, man går till så här, jag tycker vad du gör är så himla bra, jag har hittat en bra telefon, kan inte vi sälja den här tillsammans till svenska högern, den är helt säker, jag lovar, jag har hacksat den på säker, med säkerheten, digitala säker. Ja, alltså, det finns ju någonting också här, för att de älskar ju den fria marknaden, så den ska ju vara lösningen på alla problem, vilket gör att när man håller på så här och kör alla de här känslorden för dem, så går det ju baklås i hjärnan på något sätt. Det är ganska kul att se det där. Det är ju som alla de här som försvarar Parler efteråt, fast de vet att, alltså det, eller försvarar Trump när de har blivit blåsta på hundratusentals kronor. Det är liksom... Men det är, det, här sekt, det är den här sektgrejen, att du har investerat så mycket i det här så du kan inte backa. Det finns ju någon sån där, det finns ju någon sån där mekanik liksom i hjärnan, sekter som går ut och säger jorden kommer gå under det här datumet. Och så säger alla sektmedlemmar, ja den kommer gå under, den kommer gå under. Och så går inte jorden under. Då tänker man ju att de flesta skulle säga, oj ja, vi hade fel. Men ofta så blir de bara ännu mer benägna och klänga sig fast vid den här sekten efter det. För då har de redan, bränt liksom sitt förtroendekapital överallt. Så att de har inget att förlora längre. De kan lika gärna säga, men det var nog veckan efter. För att de inte är redo att tackla att de har blivit så blåsta. Nej, men det är skitsvårt. Jag menar, det där ser vi ju i Sverige också. Vi pratade ju det där lite grann angående klimatkris. Det finns ju massa sådana där grejer. Men att det är svårt typ för liberaler som har varit det hela livet. Och kanske bara, det kanske är lite så att det här samhället som vi vill bygga och all den här privatiseringen av allting, det kanske inte funkade så bra. Och det kanske också har lett till att folk har fått det sämre. Hur lätt det är att istället bara, nej, det är invandrarnas fel. Istället, liksom, ja, att det är intressant. Det är en liten svår grej. Och köpa. Jag tror också, speciellt när man, ju längre man har levt, där måste man, vi måste vara försiktiga. Vi får checka varandra här. Nu när vi börjar komma upp i åldrarna här. Närmar oss. Det borde ha en app på telefon. Krokodilium har en bra idé. Vi borde ha en så här brainstorma affärsidéer så vi kan tjäna pengar på det här. Ja, en app. En säker app kanske. Som inte övervakar var jag är någonstans i världen. Det säger man bara. Men den ska ge en pushnotis med en fin trudelutt. Typ någon, jag tänker mig så här militärfanfar. 5 gånger per dag. Som har en kompass som pekar mot Visa huset. Eller Trumps nuvarande position. Så en kan göra en salut och säga flaggramsan. Kanske lägga fram en bönematta. Och jag vet inte, kanske slå en kvinna när man ändå håller på. Varför sånt. Inte? Unna sig. Vad var det? Pratade inte vi om sharia, vad var det vi kallade det? Den konservativa Shakira-lagarna på väg in. Vi borde göra en app för som är så nära sharia-lagar vi kan, men som egentligen som bara så här, men för konservativa. Ja, men precis. Man kan vända sig mot Sveavägen och spotta 3 gånger i motvind en gång i timmen. Eller exakt. Ja, det vore fan någonting. Det är där vi har vår cash cow. Exakt, så här, rensa din chakra energi med... Skriv någonting elakt till Anders Lindberg på Absolut, fan vad kul det. Det är som en sån här... Jag har haft lite sån här, eftersom jag försökte träna min damp, så har jag haft lite såna olika appar för vanor och sånt. Så att man kan liksom gamifiera sina vanor. Att bara, idag ska jag dricka vatten och komma ihåg och äta mat och såna grejer. För att jag är i stort sett efterbliven. Och då tänker man en sån kanske. Så att det är så här, varje dag så får du poäng om du går in och näthatar Anders Lindberg. Du kanske kan få någon poäng om du
delar samnytt, alltså så här påminnelser. Exakt. På saker man ska göra för att vara en bra patriot. Det kanske är mosmannens nya grej. Exakt, fan, mosmannen skulle kunna bli miljardär på det här. Ja. Shapiro-lagar, där har vi det. Shapiro-lagar. Det är ja, ännu bättre. Det var det. Tack, det var. Anton. Kom igen nu, ja exakt. Ja, men det här är stört bra. Alltså på tal om lite liknande saker.